Vilket parti alltså. Ja, varsågod. Kan vi få en du får stå här bredvid med nämligen så här har vi kommit på. Det kan man väl lugnt säga, men ja, du får också gärna komma med Erik. Ni får gärna berätta om partiet idag. Ni tog en sån här fegremi som man säger. Nej, du får stå lite närmare så här. Vad sa du? Typisk stormästare mig. Ja, det var en riktig rökare här. Måste bara fråga, hur gick förberedelsen här? För det här sa Stellan, så här spelade du i din ungdom, sa Stellan. Ja, jo, det var ett tag sedan. Men jag spelade lite igen nu, men jag har inte tittat så noga på det. Jag tror inte att du skulle springa i C3, så jag kommer inte ihåg längre än till springa i E2. Sen så tänkte vi, det var ju också i det här läget var det intressant. Det här är ju alltså en riktigt farlig variant för båda spelarna kan man säga här nu. Man offrar bonden på D4. Här har jag ju själv spelat löpare E2 några gånger. Det är ju huvuddraget. Det är ju huvuddraget, ja. Men springer E2, vad är det för drag, Erik? Är det en förberedelse? Ja, jag hade kollat lite på det. Det är också jag tror jag mötte dig mot Stellan i SF för några år sedan. Ja, han sa då att du vann, sa han också. Ja, det är klart. Ja, det är klart. Stellan sa inte att det var klart, kan jag berätta här tidigare. Okej, han tyckte det var jobbigt att erinna det partiet då. Men okej, hur gick dina förberedelser här då, Erik? Kan du berätta lite vad du hade liksom tittat på här då? Var det C5? För jag blev lite överraskad när det kom, men jag kan inte varianten så väl. Nej, jag hade inte sett C5 faktiskt. Det kom som en överraskning. Springer A6 är väl huvuddraget, tror jag. Det trodde jag också skulle komma. Några andra drag också, men C5 hade jag inte sett. Var det en förberedelse från din sida eller? Jag kommer inte ihåg det för mig, jag spelade det mot Stellan. Så jag gjorde det igen. Men jag är inte säker. Vad tror du att Stellans kommentar var? Du sätter ju en bonde, sa han. Det kunde man gett sig på. Okej. Jag kommer inte ihåg om det är att spela på E2 eller springa E2 om man ska göra det. Jag tror inte det var att det springer E2. Okej, vi tittar vidare vad som hände här då. För det här var ju också ett spännande drag, dam B3. Jag tyckte det kändes som att svart var som det blev här nu. För att vi hade nämligen här var ju, det är ju verkligen ruggigt nära att det liksom bara slår igenom vits angrepp, tyckte vi här. Vi hade massa olika. Det tyckte vi också. Jag tänkte också det, just när du gjorde de bättre där. Där gick ni från att dra ganska fort i början till att ni liksom la in en fruktansvärd stekare där någonstans. Det är ganska kritiskt. Det är ganska kritiskt läge. Okej, springer F5. Man hittar de två nästa dragen som är korrekta. Man får ta ett drag i taget alltså. Jag kan säga det läget som vi tittade på och som vi trodde tyckte var kritiskt. Det var ju i den här ställningen så tyckte vi att det var fel draget. Vi tyckte man skulle göra löpare C4 här. Tittade du på det draget, Erik? Nej, det tittade jag inte på. För det känns som att det nästan vinner direkt, tyckte vi då. Idén är att om du gör springare D4 så gör löpare D5 och sen slår man på B7. Och kung B8. Så kommer, ska vi se här. Okej, löpare D5. Okej. Kanske att man kan slå och spela G4 då. Och sen springa D6 schack då. Men det är inte schack. Ja, du har gjort kung beta, förlåt. Kan hända det då? Okej, vi kan kolla då. Okej, löpare C4, kung B8. Det kanske är en förstärkning då mot det vi tittar på då. Och springa D6 i den ställningen. Och torn. Nej, det. För det var det. Löpare C4, kung B8, springer D6. För vi satt liksom och laborerade både det som du spelade och alltihopa. Men vi fick inte riktigt till det då. Ungefär som det blev. Det blev ungefär så som det blev, tror jag. Man kände att det liksom ebbade ut lite. Så vi tyckte löpare C4 var det som var kritiskt. Och där var frågan hur svart skulle försvara sig. Men kung B8 kanske är bästa draget då. Alltså löpare C4, kung B8, springare D6, springare slår D6, torn slår D6. Det kanske går. I annat fall de A4 eller... Ja, det kanske klarar sig då. Löpare C4, bara kung B8, helt iskallt alltså. Löpare D5, dam B5.
Okej, fortfarande så man gör om man byter dam efter dam B5 och gör G4 och sen springer det D6 tänkte jag. Är det någonting? Så du tillåter, alltså jag gjorde G4, du tillåter slaget på F5 där då alltså? Nej, jag springer D4. Aha, springer D4, okej. Jo, det är alltså en ställning, men alltså jag får ganska bra kontroll. Men springer på D4 och springer på C7 så täcker jag de mitta fälten ganska bra i ställning. Men vi tittar lite snabbt på det efter. Mm. Okej. Okay. Det är en intressant ställning. Det är möjligt att det var så, okej. Okay. Jag dör inte direkt, tror jag. Är det något annat i tidigare läge här som du tyckte att du missade någonting, att det bara får bättre möjligheter? För här så vi satt och testade alla de här offren och tog slut E4 och bam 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 och sånt där. Men vi tyckte nog att de var de kritiska dagarna som spelades. Ja, jag håller med. Ett perfekt parti. Naturligtvis kritiska. Okej. Men svart håller ju precis ihop det med de A4 här. Det är det sundaste att bara ta på A6 och A4 och ta den i någon. Det är lite känsligt kanske. Springer B4 är intressant till exempel. Vi tittade på ett drag här var ju dam, istället för dam A5 var dam A4. Så dam slår D1. Det bedömde vi som bättre för svart. Ja, okej, jag tyckte det var väldigt svårbedömt. Det faller för många bönder på dam A4. Ja, fast det blev faktiskt ganska, när vi testade här så blev det ganska farliga angrepp här. Då, så ja, att jag vet inte. Jag tänkte att han borde alltid ha det min schack. Jag tänkte också eftersom den löpan där löpte offside på A3 då. Så det var ju Slavko som satt i publiken här nu, du vet, så han bara vevar ju in mattangrepp på mig då när jag försökte försvara mig då, så att det är väl, jag vet inte riktigt exakt hur objektiv analysen var hela vägen då, men funderade du på det de A4 så eller? Du hade ganska lite tid, du hade bara någon minut kvar va. Jag tror att han skulle spela A4. Tanke på Dota de sen på så där. Men tydligen kan jag spela kung E1 på dam C1 på schack. Alltså dam A4, torn D1, dam C1 på. Fast du tänkte inte på slaget på D1 då eller? Ja, jag tänkte lite på det, men jag får ju några bönder i alla fall. Det man ska göra sen är naturligtvis att offra med E4 sen då va? Lite grann då. Så att jag vill bara säga att jag tycker det känns som en ganska spännande möjlighet för svart att spela på det. Okej. Alltså torn D8. Och sen E4 då. Okej, och så kungen in. Och så tornet till D4 kanske. Vilket är bäst? Ta det tornet där då. Hotar där eller? Okej, ja, det är väldigt spännande läge där. Det är nära i alla fall. Nej, det är inte nära. Okej, okay? Nej, vi säger det är inte nära. Det är lugnt. Ja, jag tycker i alla fall, det känns, om du ska vilja spela på vinst här så kändes det som att det var det som var. Okej, okay. I det här läget, springer B4. Vad händer då? Kaos helt enkelt. Okej, okay. Ja. Nej. Nu blir det bara remi direkt här helt enkelt sen då, helt enkelt då. Hopp. Så var det. Tack för detta. Spännande parti som fick